Hur många kvadratdecimeter är 350 kvadratcentimeter? Och Då har vi att 100 stycken kvadratcentimeter, Det är samma som en kvadratdecimeter. Sådär. Så har jag 350 kvadratcentimeter så har jag 3,5 gånger så mycket som om jag hade 100. Och Då blir det också 3,5 gånger så många kvadratdecimeter. Så 350 kvadratcentimeter är detsamma som 3,5 decimeter kvadrat, alltså kvadratdecimeter.